Hej, då tänkte jag fortsätta med den här bakgrunden vi gjorde med inkfärger. Jag har skissat upp två fiskar här bakom mig, det kanske är lite svårt att se. Ni kommer att se det när jag fortsätter måla här. Jag tänkte att jag skulle måla ut de här fiskarna så att jag målar bakgrunden i en annan färg och behåller fiskarna i den här orange-gul-cerisa bakgrunden som vi gjorde. Men jag kommer börja måla här så kommer ni se efterhand hur det blir. Jag har blandat till gröna och blåa färger här så jag tänkte jag slå som bakgrund. Jag har börjat lite och markera ut fiskarna. Jag fortsätter med det. Det kommer bli tydligare för er sen att se var de är. Jag blandar lite olika färger av de gröna och blåa. Så, nu hoppas jag att du ser två färgglada fiskar och detta är ett förslag på hur du kan göra med dina färgglada bakgrunder. Jag kommer fortsätta på den här tavlan med en lite mindre pensel och finjustera detaljerna. Men nu är det bara upp till dig och göra något roligt av din färgglada bakgrund. Hej då!